Oh,
Micke Fredriksson i handlingen i vänsterbanan. Vad tycker du om du behöver på den? Det vet inte jag. Jag tror att det kan behöva på den. Åker ett par mot kanske ett par mycket. Så då har vi comeback. Och vi ser alltså Henry Lycke. Men skulle du ropa Henry Lycke hela Sundsvall så skulle ingen förstå vad man är. Skulle du säga Frasse, då vet du, det är tydligt på en vän. Det är så. Ja, i Sverige.
Ni brukar göra där mycket pulver. Thank you.
rulla fram i höger bana. Det är Erik Eriksson då som kör sin Treva. Lite bara kul. Okej. Det blir det för mycket. Nej då. Det kan inte bli för mycket. Nej. Och sen en lång bön alltså, pappa får springa. Okej. Nej. Inte riktigt överallt. Inte riktigt. Nej. Lycka till. Thank you.
Mycket framgång bara.
kabel. Ja. Oj, ja, ska